historisk comeback i moderklubben. Det började bra för Helsingborg. Hesam Rajabi Fard satte 1-0 i den femte minuten. Efter knappa kvarten höll sig vänsterbacken Filip Saganowski framme och tryckte in 2-0. Och när Marcus Lindström gjorde 3-0 i den 25 minuten var det bara ett lag på plan och tre poängar kändes ju ganska säkert den här kvällen. I slutminuten i första halvlek kom den här chansen, men Hesam Rajabi Fard sköt straffen över målet. Istället kom reduceringen på halvlekens sista spark. Jag tyckte killarna gjorde en fantastisk första halvlek framförallt och borde väl kanske haft något mål till ledningen i paus. Men så är fotbollen. Den blir man straffad. Vi har en straff på till 4-0. Istället blir det 2-1 någon minut senare. Helsingborg var det bättre laget matchen igenom. Ändå kom 3-2-reduceringen och nu var det ju nerver på hallyckan. Med 7 minuter kvar värmde Henrik Larsson upp. Och när allt är fullsatt filmade när han värmde upp, ja, då passade sonen Jordan Larsson på att sätta 4-2. Vilket skulle bli slutresultatet. Därefter med 5 minuter kvar kom inhoppet. Nej, det var skoj. Det var viktigt. Eftersom jag nödvändigt säger poäng. Vi ska sjunga nu, så jag måste komma in. Ja, tillbaka igen efter segersång. Hur var det att sjunga segersång? Ja, det är fantastiskt skönt. Alltid skoj att leka väldigt många gånger. Mm. Det var länge sedan ni var. Ja, det var ett tag sedan. Så att, men vi har spelat bra, och, men tyvärr inte fått en utdelning som vi kanske har förtjänat. Men idag tycker vi spelar en riktigt, riktigt bra fotbollsmatch. Skapar många, många chanser och kan väl egentligen punktera matchen redan i första hand. Varför ligger ni? Där ni ligger då? Ja, vi har inte haft heller med poäng, så enkelt är det. Vi har lett x antal matcher med 2-0 och ändå tappat det. Va? Så vi har väl inte haft det här lilla flytet man behöver heller för att ta de där poängen som jag tycker att vi skulle ha tagit. Men det är ett ungt lag som är under utveckling. Så förhoppningsvis här nu efter den här vinsten idag har vi en höstsäsong att se fram emot. Var det bestämt att du skulle spela idag? Nej, det var inte bestämt, utan det var om det blev lite tajt åt ena eller andra hållet så skulle jag hoppa in, va? Så att Kenneth, timmarna var 7 minuter kvar, att ja, är du klar? Och då var det ingenting att tänka. Ja, det var väl ett av de scenarierna som vi hade tänkt att det skulle kunna uppstå, att vi ligger lite risigt till och vi behöver någon som håller i bollen och kan ge lite ny energi. Mm. Tyvärr, så vi har haft matcher där vi har tappat ledningen och det känns lite bra i slutet att slarva igen. Och jag tycker att jag gör det med den äran. Hur var det för dig då när Henrik kom in? Det är klart att det är speciellt att spela med så fast det är. Det är inte många som har fått göra det. Speciellt att spela med så det var jättespännande. Håller han på den här nivån nu? Jag tror inte han orkar springa så mycket, men det sitter i fortfarande. Ja. 5 minuter här och där kanske passar honom. Ja, precis. Det var skoj. Det gick väl okej tycker jag. Så att jag hade till och med 2 halvchanser att göra någonting framåt också. Va? Men det viktigaste för mig var att döda tid. Hur var det att spela med så? Det är klart att det är skoj och det är extra roligt en dag som denna när han gör ett viktigt 4-2-mål för oss där också. Vi får lite andrum och kan lugna ner lite grann, så att det var skoj. Jag är stolt far. Blir det fler inhopp? Det vet jag inte. Det är inte planerat på någonting. Var det någon speciell känsla med tanke på att det var ju faktiskt här du började en gång i tiden? Det är väl klart att det är alltid speciellt och och springa in på den här planen. Jag menar, utväxt ett stenkast härifrån och tillbringat x antal timmar här på den här idrottsplatsen, så är det klart att det är speciellt. Så jag kan inte säga något där egentligen. Kenneth Karlsson, tränaren, var oerhört lättad över en trepoängare innan uppehållet. Och det är klart att känslorna var stora när Henrik Larsson, som han själv tränade den gången i tiden, hoppade in. Så det är ju lite gåshud, det är det. Vi hade kanske trott att han skulle gjort det tidigare, men han har haft en annan karriär, så det finns ingenting vi kan jämföra med eller klaga på. Men han har gjort fantastiskt klubben. Och han älskar fotboll, bevisar han att han återkommer igen.